Den 18. Lucka 18. Jag heter Johan. Du heter...? Magnus heter jag. Vad jobbar vi? Fitzpatrick. Det stämmer. Ja. Eh, massa grejer här idag. Ja, eh, vi tänkte titta lite grann på två stycken brands vi har mm. Dels Kali Audio som är det här högtalarbrandet eh, som vi har. Ett amerikanskt företag som tillverkar i Kina, eh, men de gör det jättebra. Verkligen. Det är fantastiskt bra. Vi har haft en enorm framgång med LP6 som yeah. precis har kommit i, i version 2. Yes. Där de har förbättrat eh, förstärkaren i den så att den låter ännu jämnare och finare. Vilket Plus bra. att det, det är de här som man är mest imponerad av. Eh, det är IN5. En trevägs högtalare mm. eh, där du har både diskanten och eh, mellanregistret i samma liksom, högtalare. Så, så du har en 5-tums bas, en 4-tums mellanregister och en 1-tums eh, skrika. Just. Och du, får en, en eh, du får en väldigt bred stereobredd. Du får en väldigt fin eh, frekvensåtergivning i hela registret. Eh, en trevägshögtalare i det där priset finns inte. Eh, det låter väldigt, väldigt bra, så ja. spring och kolla in det. Just. Sen tar vi lite snabbt också om de här mm. eh, fina plåtbitarna vi har här. <laughs> <Plåtbitar>. <laughs> Aluminium. Eh, det är Soundrise, ett eh, högtalarstativ. Brand! De gör lite annat också, men framförallt de här fina högtalarstativen. Eh, Pro 5 och Pro 9. Den femman för lite mindre högtalare, då, till exempel som eh, LP6, står på den, klarar upp till 8 kilo. 9 klarar upp till 11 kilo. Och där har vi då bra. i en femman. Snygg design, stylish, du får plats med saker under. Eh, det ser snyggt ut på skrivbordet. Ja. De här grejerna finns ju i musikaffärer, men du kan även kolla in hela sortimentet på Fitzpatrick.se, vår hemsida. Där du ser du vad de finns för mer, mer för högtalare och vad Soundrise har för andra produkter också. Correct. Mycket av det finns som sagt i musikaffärerna, så alltså gå och snacka med lokala musikaffärer. Testa, lyssna, se vilken som passar er. Köp dem och njut av er musik. God jul! God jul!